Hej och välkommen till Vem vill bli miljonär? Okej, här kommer den första frågan. Och den är ganska lätt. Då blir det bara du och jag och datorn. Skulle du vilja vara snäll och ange ditt namn? Du har 15 frågor kvar till 10 miljoner. Och om du är beredd att börja spela kan du titta på den här frågan för 1000 kronor. Tänk efter noga. Du har fortfarande kvar alla tre livlinorna. 50-50, ring en vän och fråga publiken. Är du absolut säker? Bra! Nu har du 1000 kronor. Fundera på den här frågan som är värd 2000 kronor. Tänk efter noga. Du har fortfarande kvar alla tre livlinorna. 50-50, ring en vän och fråga publiken. Okej, du vill alltså fråga publiken. Var beredda i publiken. Försök att hjälpa till lite. De tror tydligen att det är det. Så tänker du följa deras råd? Du behöver inte svara på frågan om du inte vill. Är det ditt definitiva svar? Rätt svar. Du har 2000. Här kommer fråga 3. Och den är värd 3000 kronor. Ta god tid på dig. Du har två livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Är du absolut säker? Nu har du 3000 kronor. Tolv frågor kvar till 10 miljoner. Den här är värd 5000 kronor. Så ta god tid på dig och fundera på den. Ta god tid på dig. Du har två livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Du behöver inte svara på frågan om du inte vill. Är det ditt definitiva svar? Det är rätt svar och det är värt 5000 kronor. Du har två livlinor kvar, 50-50 och ring en vän. Det här är sista gången som du kan förlora allt och gå härifrån tomhänt. Du är 11 frågor från 10 miljoner. Den här frågan är värd 10 000 kronor. Här kommer den. Det här är det sista tillfället som du riskerar att gå hem tomhänt. Är du nöjd med det? Du verkar ganska säker på din sak. Och det gör du rätt i. Du har just kammat hem 10 000 kronor. Thank you.
där innebär att du har minst 10 000 kronor i bagaget. Vi försöker dubbla det med nästa fråga. Här kommer den. För 20 000 kronor. Ta god tid på dig. Du har två livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Är du nöjd med det? Grattis! Du har vunnit 20 000 kronor. Nu börjar det bli allvar. Från och med nu ökar din pott ganska snabbt. Du har 20 000 kronor och det är 9 frågor kvar till 10 miljoner kronor. Den här frågan är värd 40 000 kronor. Ta god tid på dig. Du har två livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Du tror alltså att det är A. Är du säker? Du hade 20 000 kronor och nu har du dubblat dem till 40 000. Just nu har du 40 000 kronor. Nästa fråga är värd 80 000 kronor. Här kommer den. Är du nöjd med C? Grattis! Du har just vunnit 80 000 kronor. Du har 80 000 kronor. Det är 7 frågor kvar till 10 miljoner. Om du klarar nästa fråga dubblar du din vinstsumma till 160 000 kronor. Ta en titt på den här. Du kan stanna på 80 000 kronor eller välja att svara och riskera 70 000. Är du absolut säker? Du har just vunnit 160 000 kronor. Du har två livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Du har 160 000 kronor. Du kan givetvis stanna om du vill. Ta god tid på dig och fundera. Det här är fråga nummer 10 som är värd 320 000 kronor. Om du ger mig rätt svar får du garanterat med dig minst 320 000 kronor härifrån. Du behöver inte svara på frågan om du inte vill. Är det ditt definitiva svar?
Nu får du garanterat behålla 320 000 kronor. Japp, nu har du garanterat 320 000 kronor. Minst 320 000. Och det är bara fem frågor kvar till 10 miljoner. Nästa fråga är värd 640 000 kronor. Du kan lika gärna göra ett försök på den. För du kan inte förlora dina 320 000. Ta en titt på den här frågan. Fråga nummer 11. Väljer du det alternativet? Du hade 320 000 kronor och du har fortfarande 320 000 kronor. Det är fel svar tyvärr. Det rätta svaret var A. Du får med dig 320 000 kronor härifrån. Det är mycket pengar och du har förtjänat dem. Grattis! Kom tillbaka snart och försök vinna ännu mer i Vem vill bli miljonär? Tack så mycket. Välkommen tillbaka till en ny omgång.